Do you feel like you don't speak enough Swedish? That you need to know more words? Then stick around. With these lessons, you'll pick up some of the most common words in just a few minutes. Now, this video is a small portion of our learning program. To get the full lessons, translations, and Fluency Fast study tools, click the link in the description and sign up for your free lifetime account. In this video, you learn 20 of the most common words and phrases in Swedish. Hi everybody, my name is Emma. Welcome to the 800 core Swedish words and phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Swedish. But there's a twist, which each new lesson in this series will include the previous lessons at the end. So after you learned the new words and phrases, stick around and review what you learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at swedishpod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Swedish. Okay, let's get started. First is idag. Today. Idag. Idag. Today. Hon ser väldigt ledsen ut idag. She looks really sad today. Hon ser väldigt ledsen ut idag. Igår. Yesterday. Igår. Igår. Yesterday. Jag tog en dag ledigt igår. I took a day off yesterday. Jag tog en dag ledigt igår. Imorgon. Tomorrow. Imorgon. Imorgon. Tomorrow. Imorgon är det min födelsedag. Tomorrow is my birthday. Imorgon är det min födelsedag. Vecka. Week. Vecka. Vecka. Week. Det är 7 dagar på en vecka. There are 7 days in a week. Det är 7 dagar på en vecka. År. Year. År. År. Year. Ett kalenderår. One calendar year. Ett kalenderår. Sekund. Second. Sekund. Sekund. Second. Det är 58 sekunder kvar på stoppuret. There are 58 seconds left on the stopwatch. Det är 58 sekunder kvar på stoppuret. Minut. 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 Det är 1 minut till midnatt. It's 1 minute to midnight. Det är 1 minut till midnatt. Timme. Hour. Timme. Timme. Hour. Jag kommer hem från jobbet om en timme. I'll be home from work in an hour. Jag kommer hem från jobbet om en timme. Klocka. Klock. Klocka. Klocka. Klock. Väggklockan hänger på väggen. The wall clock is hanging on the wall. Väggklockan hänger på väggen. Klockan. A clock. Klockan. Klockan. A clock. Dina vänner kom klockan 7. Your friends came at 7 o'clock.
Dina vänner kom klockan 7. Kalender. Calendar. Kalender. Kalender. Calendar. Jag markerade vår årsdag i kalendern. I marked our anniversary on the calendar. Jag markerade vår årsdag i kalendern. Måndag. Monday. Måndag. Måndag. Monday. Arbetsveckan börjar på måndag. The work week starts on Monday. Arbetsveckan börjar på måndag. Tisdag. Tuesday. Tisdag. Tisdag. Tuesday. 1 januari infaller på en tisdag i år. January 1st falls on a Tuesday this year. 1 januari infaller på en tisdag i år. Onsdag. Wednesday. Onsdag. Onsdag. Wednesday. Vi spelar poker hos mig på onsdagarskvällar. Wednesday nights we play poker at my house. Vi spelar poker hos mig på onsdagarskvällar. Torsdag. Thursday. Torsdag. Torsdag. Thursday. Imorgon är det onsdag och i övermorgon är det torsdag. Tomorrow is Wednesday and the day after tomorrow is Thursday. Imorgon är det onsdag och i övermorgon är det torsdag. Fredag. Friday. Fredag. Fredag. Friday. Skriv ner planerna för fredag i kalendern. Write the plans for Friday on the calendar. Skriv ner planerna för fredag i kalendern. Lördag. Saturday. Lördag. Lördag. Saturday. Jag gör hushållsarbete i 5 timmar varje lördag. I do housework every Saturday for 5 hours. Jag gör hushållsarbete i 5 timmar varje lördag. Söndag. Sunday. Söndag. Söndag. Sunday. Det är fars dag på söndag. Sunday is Father's Day. Det är fars dag på söndag. Göra. Do. Göra. Göra. Do. Jag har så mycket jobb att göra. I have so much work to do. Jag har så mycket jobb att göra. Gå. Go. Gå. Gå. Go. Gå till parken. Go to the park. Gå till parken. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at swedishpod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Hejdå! Now, if you're wondering how to remember these words forever so that you can start speaking more and more, here's how. 1. Review them with our spaced repetition flashcards. Our flashcards will drill these words into your long-term memory.
2. Save the words to our word bank, your personal collection of words, where you can print out physical study sheets. And 3. Watch our looped vocabulary slideshows on repeat until you understand every word. You'll find these tools inside our learning program. Just click the link in the description to get them. Hej. Hello. Hej. Hej. Hello. Människorna sade hej. The people said hello. Människorna sade hej. Ursäkta mig. Excuse me. Ursäkta mig. Ursäkta mig. Excuse me. Ursäkta mig, vilken är nästa? Excuse me, which is next? Ursäkta mig, vilken är nästa? Jag är ledsen. I'm sorry. Jag är ledsen. Jag är ledsen. I'm sorry. Jag är ledsen, men jag har en fråga. I am sorry, but I have a question. Jag är ledsen. Jag är ledsen, men jag har en fråga. Good night. Good night. Good night. Good night. Good night. Good night. Vi hörs snart. Good night. I'll talk to you soon. Good night. Vi hörs snart. Trevligt att träffas. Nice to meet you. Trevligt att träffas. Trevligt att träffas. Nice to meet you. Det är alltid trevligt att träffa dig. It's always nice to meet you. Det är alltid trevligt att träffa dig. Hur mår du? How are you? Hur mår du? Hur mår du? How are you? Hej, hur mår du? Hello, how are you? Hej, hur mår du? Ja. Yes. Ja. Ja. Yes. Ja, det gör jag. Yes, I do. Ja, det gör jag. Nej. No. Nej. Nej. No. Nej, hon är en ingenjör. No, she's an engineer. Nej, hon är en ingenjör. Tack. Thank you. Tack. Tack. Thank you. Det är bara bra, tack. It's just fine, thank you. Det är bara bra, tack. Jag heter. I'm. Jag heter. Jag heter. I'm. Jag heter Alexandra. I am Alexandra. Jag heter Alexandra. Hej då. Goodbye. Hej då. Hej då. Goodbye. Hej då. Ha det så bra. Goodbye. Take care. Hej då. Ha det så bra. Dålig. Bad. Dålig. Dålig. Bad. Maten är dålig. The food is bad. Maten är dålig. Bra. Good. Bra. Bra. Good. Grönsaker är bra för dig. Vegetables are good for you. Grönsaker är bra för dig. Söt. Pretty. Söt. Söt. Pretty. Din klänning är söt. Your dress is very pretty.
Din klänning är söt. Ful. Ugly. Ful. Ful. Ugly. Det där är en väldigt ful hund. That is a very ugly dog. Det där är en väldigt ful hund. Lätt. Easy. Lätt. Lätt. Easy. Jag vaknar väldigt lätt. I wake up very easily. Jag vaknar väldigt lätt. Svår. Difficult. Svår. Svår. Difficult. Provet på onsdag kommer att vara svårt. Wednesday's test will be difficult. Provet på onsdag kommer att vara svårt. Nära. Near. Nära. Nära. Near. Jag bor nära universitetet. I live near the university. Jag bor nära universitetet. Långt. Far. Långt. Långt. Far. Stationen är långt härifrån. The station is far from here. Stationen är långt härifrån. Liten. Small. Liten. Liten. Small. Bilen är liten, men den är mycket kraftfull. The car is small, but it's very powerful. Bilen är liten, men den är mycket kraftfull. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at swedishpod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Hejdå! Remember, here's what you can do to learn all of these words by heart. Drill these words with our spaced repetition flashcards, which will help cement these words into your long-term memory. Save them to the word bank, your personal vocabulary collection, where you can print out your own study sheets, or review the words with our looped vocabulary slideshow, and play it until you know all of the words. So click the link in the description right now and sign up for your free lifetime account to get these lessons and study tools.